Hägernäs ligger i nordöstra Täby. Trakten är främst känd för sin unika militära historia från eran då Roslagens flygflottilj huserade i området. Adresserna i Hägernäs har koppling till områdets historia, bland annat radarvägen, pontongränd och flygbillevägen. Hägernäs strand är en sjönära stadsdel med en 7 kilometer lång strandpromenad, fin att uppleva årets alla säsonger. Här finns även populära Hägernäsbadet med en beachvolleybollplan och lekplats. Välkommen till Hägernäs!